Ja, men så. Vi är igång. Vad cool. Ja. Vi ser om jag kommer igång också. Det är en ordning på alla. Ja. Digitala fönster. Idag kommer det bli varmt. Idag är det varmt här. Ja, det kan jag säga. Ja. Det är samma lika här också. Va? Men så, ja. Ja. Jag tycker vi håller oss iskalla och gör det kort. Ja, precis. Ja, inte börja skratta, för då svettas jag direkt. Ja, för säkerhets skull så har jag just gjort en stor ny kopp te här. Så alltså, du ska få lite fart på. Jag har faktiskt... Ja, så jag slipper frysa. Om du börjar skälla idag så beror det på att jag kan fan inte stänga dörren, alltså. Ja, det blir för jävla varmt, alltså. Mm. Ja, vi får se helt enkelt. Ja, nu har vi klagat färdigt på värmen i alla fall. Ja, alltid är det något, vet du. Först var det för kallt och nu är det för varmt. Ja. Först gick det för sakta och sen går det för fort. Ja, det gör det i folkbildningens. Men nu kan man ju säga, nu har vi verkligen kommit till punkter då det, så att säga, går ganska lätt att kontrollera hur det här egentligen har gått till och hur det har planerats och hur det faktiskt koordineras också. Det blir ju inte mindre tydligt med tiden här. Nej, precis. Och det är inte idén heller att det ska bli det. Det ska bli mer och mer tydligt. Ja, fler precis, ska alltså förstå. Mm. Ja, det är väl då piglördag den 29 maj 2024. Ja, då är det väl dags. Det är dags för ett onsdags... Mys! Där blev jag svettig. Ja, det är för... Där bröt ja, ut. Ja, det är för varmt för sånt där. Ja. Ja. Jag tänkte, vi fick någon sån där kom inseglande här just nu, och Ukrainas konstitution förlänger bara varaktigheten av befogenheterna för radan, alltså parlamentet. Det säger ingenting om att förlänga presidentens mandatperiod. Ukrainas krigslag lyder att presidentval inte hålls under krigslagar. Det betyder dock inte att de förlänger den här presidentämbetstiden, utan konstitutionen säger ingenting om det. Men artikel 111 i Ukrainas konstitution lyder så här, att i detta fall överförs den högsta myndighetens befogenheter, i själva verket presidentens befogenheter, till parlamentets talman. Där kom det en sån där igen, ja. Där kom det en talman, ja. Ja, i grund och botten är den ukrainska statsbildningen baserad på idén om den parlamentariska presidentiella republiken snarare än presidentrepubliken. Maktens huvudspakare är koncentrerad till det representativa statliga organet Radan, alltså. Det är därför strikt sett i en preliminär uppskattning, jag talar bara om preliminär uppskattning, då förblir parlamentet och Radatalmannen de enda legitima myndigheterna. Och så i princip, om de ville hålla presidentval, borde de helt enkelt ha upphävt krigslagstiftningen vid den här tiden och gått vidare med omröstningen, men de vill inte göra detta av flera anledningar då. Jag tror, och detta är inte kopplat till konstitutionen på något sätt, utan ja, att kanske de nuvarande cheferna i Ukraina, de som bor utomlands, skulle vilja lägga bördan av att fatta alla impopulära beslut på den verkställande makt som för närvarande har makten. Detta inkluderar antagandet av ännu ett beslut om att ytterligare sänka värnpliktsåldern. Det sista ordet bör göras eller sägas av det politiska och rättsliga systemet i Ukraina. Den ska formulera och förklara vad som händer i Ukraina. Och jag tror att det är inte så svårt, alltså. Den som säger det är Vladimir Putin igår. Det sa han, ja. Ja. Ja, han var i farten då. Skojfrisken med det där. Ja, och så svarar han på frågor i Taskent också.
efter sitt statsbesök i Uzbekistan som vi var inne på häromdagen. Flera och flera krigiska uttalanden gör från höga västerländska talarstolar. Nu säger de till och med att Kiev ska få slå djupt in på rysk territorium med västerländska vapen. Dessa tjänstemän från NATO-länder, särskilt de som är baserade i Europa, särskilt i små europeiska länder, bör vara fullt medvetna om vad som står på spel. De bör tänka på att deras länder är små och tätbefolkade, alltså, vilket är en faktor att räkna med innan man börjar prata om att slå djupt in i det ryska territoriet. Det är en allvarlig fråga och utan tvekan övervakar vi det här mycket noggrant. Vilka tror han tar sikte på då? Ja, det är ju något Småland tydligen. Ja, Småland kanske det är, ja. Just det. Det har du helt rätt i. Så ja, men vi fick, den här kommer ju alltså på, ja, men det sista jag såg igår kväll, eller bland det sista som löpte, det var just det att vår kära försvarsminister Paul med Å, han ser inga geografiska begränsningar för de svenska vapen som levereras till Ukraina, utan det får ukrainarna skicka vart de vill. Ja. Och då säger Putin så. Ja. Jag vet inte. Nej, ja, det är ju ingen planering bakom det här. Men för att göra det extra klart då, så har Daniel Scavino då lagt ett gammalt minne som kom för 4 år sedan då. Och där sitter han tillsammans med Donald Trump liksom. Sitter de och planerar någonting, tror du? De pratar i alla fall. Mm. Ja, men liksom så kan det vara. De kan planera vad de ska ha för kaffebröd i fika. Nej, det vet man ju inte. Ja. Men vi kan ju i alla fall konstatera att de har känt varandra länge. De har pratat mycket och de har nog pratat om både det ena och det andra. Ja, det verkar så, ja. Mm. Det tror jag. Och det här går ju inte att genomföra om alla vet allting liksom. Det kommer inte fungera. Nej. Det är need to know basis. Yes. Visst, absolut. Jaha, men vad är det som han säger också då? Handlar om Joakim Paasikivi och det här nya friska miljardpaketet. Är inte han passionerad? Nej, det är, så snabbt fattar inte den svenska befolkningen. Det vet jag två i den här sändningen som är alldeles för positiva till. Men vi är på goda grunder också djupt tacksamma för att alla som följer det här är vad de är och utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld alltså. Mm. Utgör alltså den förändring som vi vill se i vår omvärld. Och för det ska ni ha det allra, allra största av tack. Och tack också för gå över på Swish och Patreon för att ni fördjupar på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegramtjänsten. Ja, och Paasikivi-paketet är nödvändigt och viktigt, säger han. Okej. Okay. Ja, Sveriges nya militära stödpaket i Ukraina kommer att hjälpa till vid hjälpa vid fronten, men också stärka landets förmåga att freda sig från Ryssland på sikt, enligt överstående. Det kan man ju säga, det är säkert sant alltså, faktiskt. Beroende på hur man tror att det här ska bli, va? Det är så. Mm-hmm. Men det kan nog vara riktigt. Det är ett nödvändigt och viktigt paket. Ja, det är väldigt nödvändigt och viktigt för den allmänna förståelsen av verkligheten i landet Sverige, om inte annat. Paketet innehåller bland annat 2 radarspanings- och ledningsflygplan av modellen ASC-890, hela det svenska beståndet av pansarbandvagn 302 och artillerigranater. Jaha, nu ska vi tänka här alltså. Hela beståndet alltså. Ja, vänta. Paketet innehåller bland annat 2 radarspanings- och ledningsflygplan av modellen ASC-890. Ja, det är intressant. Ledningsflygplan. Men de är alltså fullt kompatibla med alla andra grejer där redan nu alltså. Det är bra i alla fall. Mm. Det är bra, ja. Ja. Hela det svenska beståndet av PBV 302 och artillerigranater. 2, ja, vad vill säga. Ämnen som vi har inga nya i alla fall, så är det ju då. Ja. Vi har inget större behov av dem. Nej, precis. I likhet med våra andra paket är det nödvändigt för att Ukraina ska kunna fortsätta dels försvara sig, dels också på sikt öka den ukrainska förmågan att befria landet.
Framförallt artilleriammunitioner är oerhört viktigt i fronten. Jo, den är viktig att ha där, det måste man säga alltså faktiskt. Ja. Det är vi alla. Ja, det, så kan det vara alltså. Han är lärare vid Ja, han är lärare vid försvarsskolan precis som alltid annars. Ja, stödet ska ses i sammanhang med det totala västliga stödet till Ukraina. Flygplanen kommer till exempel att komplettera de utlovade stridsflygplanen av typen F-16. Ja, och det skickar en signal till Ryssland att vårt stöd är bestående och kapacitetsuppbyggande. Det kommer en framtid då Ukraina fortfarande kommer ha en jobbig granne, men ja, också en egen förmåga att försvara och säkra sina gränser, säger Paasikivi. Regeringen säger samtidigt att stödpaketet innebär en tillfällig nedgång i den svenska försvarsmågan. Ja, då får vi hoppas att det inte händer någonting, eller? Ja, vi hoppas att Ryssland förlorar där borta, annars kommer han bara knalla hit och vi ingen försvarsmåga på. Ja, men det ligger väl lite så, känns det inte så? Ja, absolut. Jag är livrädd för det, jag kan inte sova på natten. Nej, inte jag på grund av de tankarna. Ja, en tillfällig nedgång alltså. Granaterna såväl som flygplanen och bandvagnarna måste ju ersättas. Ja. Paasikivi vill inte kommentera Sveriges försvarsförmåga i sak. Undrar vad det kan bero på. Mm. Men han påminner om vad NATO-topparna Jens Stoltenberg och Rob Bauer sagt om valet mellan att rusta upp det nationella försvaret för att stärka NATOs gemensamma förmåga eller donera vapen till Ukraina. Då är ett stöd till Ukraina det som gäller. Alltså. Därför att man kan uppnå NATOs capability goals, alltså upprustningsmål, lite senare. Här har NATOs budskap varit väldigt klart och det förefaller som att regeringen har tagit det ad notam alltså. Ja, på orden kan man nästan säga också. Ja. Man ser stöd till Ukraina som ett slags självförsvar. Ja, det där är NATOs uppfattning. Där är NATOs uppfattning tydligt. Det bästa försvaret av Europa just nu sker på gränsen mellan Ukraina och Ryssland. Det kan man nog säga faktiskt. Så kan det vara alltså. Och frågan är väl då, det kommer ju massa sådana här röster inifrån Ukraina nu helt plötsligt. Och de verkar ju väldigt konstiga alltså. De hävdar ju att Zelensky jobbar åt ryssarna. Ja just det, ja. Det var ju den senaste, ja. Och jag såg ett annat argument som kom i far i par med det på Twitter och sett det på gånger nu som jag inte sett innan. Putin förstörde EU via migrationen 2015. Ja. Det är Putin som ligger bakom. Den muslimska invandringen till Europa. Ja, jag hörde i morse liksom på radion eller på amerikanska medier då att alla verkar väldigt överens om att det här är koordinerat mellan you name it allihopa nästan. Ja, visst. Det ser ut som att det går upp en talldank för folk utomlands faktiskt. Att ja. De verkar samarbeta många länder mot någonting. Ja, precis alltså. Och det verkar inte ens vara mot Ryssland. Nej. Det är ju det liksom. Det är ju det, ja. Ja. Då är frågan vad fan är det de bekämpa så koordinerat och samverkande. Ja, konstigt. Mycket, och sen kom det Strand där han hittade sprungit på någon gammal dokument där från Knut Wallenbergs stiftelse. Och man hade varit Tartu-universitetet alltså, sen 32. Det var ju inte så länge. Sveriges näst äldsta universitet. Ja. Mm. Och jag förmodar att Tartu-universitetet ligger inte inom Sveriges gränser, eller? Eller kanske det är. Ja, det beror väl på vilka gränser man menar, antar jag. Men det vet ju inte, verkar inte vara. Det verkar ju vara lite, de här gränserna överlag, lite överallt, verkar ju närmast vara. Ja, de har varit lite flytande genom tiderna. Ja, men så. Ja. Ja. Ja, faktiskt. Jag vet, det är Tartu-universitet. Ligger det borta i det som vi kallar för Estland idag? Ja, så har jag uppfattat det. Det är så, ja. Mm.
Ja, och båda sidorna möts i hotet mot demokrati, Malin Ekman, Svenska Dagbladet idag. Och det här sker alltså samtidigt som det händer en annan märklig grej i USA alltså. Då har alltså Donald Trump sprungit och satt sig tillsammans med Tim Pool alltså. Av alla märkliga människor. Tim Pool, han är en av de där figuranterna som Mattias Våg skrev om den här kravallen i Tyskland när Mattias Våg skyllde på mig alltså. Och sa att det var jag som hade ställt till det här och arrangerat och uppviglat och haft de här grabbarna för att och så alltså, det var ju nästan rätt åt om att de åkte på stryk helt enkelt. Mm. Det var ju konstigt och jättekonstigt. Så jag träffade då Pool och Rudkowski 2014 då i Köpenhamn. Och jag kände väl liksom att det är fan oceaner emellan oss. Alltså vi fan lägger ingen tid på det här liksom. Det var så att säga ingen monetärmekaniska genier. Och den geopolitiska delen av oss är det skäls. Jag var amerikansk helt enkelt. Så det var, ja. På djupa staten var inte närvarande hela tiden. Nej. Det är fan... Jag passerar med värre rolig dammegård, men det var det kanske inte. Men alltså, det var liksom på den bogen då, ungefär sådär. Mm. Men det verkar ha tagit så här. Ja, det verkar ju det, hörru. Mm. Riktigt bra. Nu sitter han med Donald Trump och jag med dig. Ja. Olika falla ödeslotter. Men jag tycker ändå jag drog vinnarlotten där. Alltså det är inte så att jag skulle ha något emot att sitta med Donald Trump så här. Alltså det skulle jag inte ha. Men vi skulle säkert kunna skratta i alla fall. Jag skulle lura honom att skratta. Någonting kanske. Ja, det är jag. Ja, jag vet inte. Men den här artikeln, det handlar ju då om de här rättegångarna och ja, man ska säga om det. Och sen det här med Robert De Niro börjar lägga sig i det där. Men då kan man säga så här, han har väl spelat Vo förr, va? Alltså han är ju så over the top, så antingen är det hur äkta som helst. Ja. Alltså totalt genomfast. Det finns ingen mellanting där. Men det är sagt, så måste jag erkänna att jag aldrig gillat Robert De Niro faktiskt. Nej, han har alltid varit sån här riktig... Jag har alltid varit lätt att tycka illa om honom. Ja. Faktiskt. Han är så att säga som klippt och skuren för rollen. Mm, så kan man faktiskt uttrycka. Ja. Mm. Vi får se var det landar. Ja. Nej, för om man ser över totalen så vet man ju då ganska så säkert nu i alla fall att ja, rimligtvis visste då Donald Trump vem Tim Pool var då. När man sitter så där med honom då och danska vin och dela gamla minnen och såna här grejer. Då är nog chansen ganska god att det är sådär va? Något sådär, ja. Jag tror det i alla fall. Ja. Och De Niro har tackat ja till att bli en del av Joe Bidens och Kamala Harris officiella kampanj alltså. Och han beskrev under burop Donald Trump som en diktator. Ja. Han kommer inte att lämna. Det är inget hot, det är verkligen lämna. Vad då lämna? Han har väl inte, han sitter väl inte i Vita huset. Nej. Hur menar han där? Det är det med orden och något. Ja. Ja, och det här är inget hot, det är inget hot, det är verklighet. Så han då tillade att Trump inte bara vill förstöra New York utan och USA utan potentiellt hela världen. Då måste vara någon slags global företeelse då han vill förstöra eller hur fan menar De Niro? Ja, det får vi fråga De Niro om. Jag är ju som du, jag har ju alltid tyckt han är ju alltid bovig liksom. Ja, visst. Ja, och alltid varit en obehaglig typ. Ja, men så där alltså. Ja, det är ju inga trevliga filmroller. Nej, det är mycket sådär. Så det är som man tänker efter lite där. Det är ju några stycken sådana genom åren som man har sett liksom alltid gangster och alltid bov och mördare och dålig och sådär alltså. Vad skulle du välja för karaktär på någon du skulle vilja ha en sån där som ska spela det här för att hålla det igång? Ja, man kan ju säga så att Robert De Niro är väl inte lämplig att spela Jesus. Men så kan man väl säga. Ja.
Jag vet, jag hade valt någon annan robot till Jesusrollen, så kan vi och säga. Och jag lägger till det här med den här filmen Guldkompassen alltså. Den var ju oerhört märklig alltså. Det här med djuren som var avatarer och det här med Färöarna och isbjörnarna. Var ju, nej, det är en barnfilm alltså, eller sån här äventyrssaga. Okay. Ja. Men den är ju så proppfull med såna här konstiga guldkompassen heter den. Ja, och han är dessutom gay då. I bakgrunden, vad tycker de om att gå i damkläder? Det visar sig att han är en hisklig sjörövarkapten där uppe i luften. Som flyger runt liksom. Men när han är på, ja, hemma på kammaren, då går han runt i damkläder liksom. Ja. Ja, alltså, ja, du hör ju liksom hur det låter alltså. Mm. Ja, och den här är ju gammal alltså. Vänta, katten, det är gudvarmt. Du har päls. Ja. Mm. Ja, i rättssalen intill pågick samtidigt Trumps försvarsadvokat Todd Blanche slutplädering. Alltså, det här stod De Niro och skrek utanför alltså. Och ja, jag vet inte. Man försöker ju få det här Michael Cohen att framstå som föga trovärdig och det. Ja. Det är inte så svårt. Nej. Men du vet, när De Niro dyker upp där och håller på så här, då blir det så over the top, så liknar ju ingenting. Nej, alltså, han har varit over the top länge här nu alltså. Men nu är det ju, ja, jag vet inte vad. Och nu bara, och man tittar så här, om man tittar på den här artikeln då. Och så tittar vi så här att, ja, och man hävdar då att Coens vittnesmål, ja, är liksom någonting som det vilar på, och han är ju liksom en, ja, om inte mytoman i alla fall så. Närmast. Ja, vanelögnare. Vad fan alltså. Vad de kallar honom? Bloat, vad? Biggest liar of all time. Ja, precis. Bloat. Och att han har ljugit under det tidigare gör honom inte tillförlitlig som vittne då. Nej. Och han erkände ju att han ljög för Donald och så. Ja, visst alltså. Ja. Så det råder inga tvivel om att han kan ljuga. Ja. Han, nej. Det är det alla nu. Och så förklarar han att de här non-disclosure agreements är en slags tystnadskontrakt och är lagliga och vanligt förekommande. Och själva hur det här hanteras bokföringsmässigt, det finns ingenting att diskutera om ens. Alltså det är helt okej. Okay. Allting är helt klart alltså. Ja, rent juridiskt finns det inga brott. Nej. Moraliskt kan det vara någon annan sak, men det går och då står Robert De Niro och skriker att han kommer inte att lämna. Ja, det verkar konstigt. Man skulle nästan kunna säga så här, nu känns det lite som en malande tanke i och för sig, att det är nog fan meningen att Donald Trump ska dömas till fängelse när hela för det kommer fler artiklar i det här alltså. Och det är rätt konstigt, den här Björn af Kleen på Dagens Nyheter brukar man aldrig tycka något. Men han är för, ja, det verkar så i alla fall karaktärsmässigt emellan var. Men det vet du fan alltså, ja. Och ja, det är konstigt alltså. Och det här med ja, Stormy Daniels, det är ju liksom, ja, hennes berättelse är rörig, den gör människor obekväma, det är själva poängen. Det var den åtalade inte ville att den amerikanska allmänheten skulle se. Ja, Stormy Daniels är motivet, ja. Ja, jag vet ju inte varför, men det verkar så in i helvete som att det här är riggat alltihopa. Sen länge då, om vi tänker att det här med Tim Pool då är riggat rakt igenom. Det här med Antifa är riggat rakt igenom. Som att de inte begriper det på den nivån som Mattias Våg befinner sig på. För det är need to know basis i de här sammanhangen. Men okej, han kanske begriper det här och spelar med. Det ska jag liksom inte säga så mycket om. Alltså. Det kan vara, han kanske begriper och har ändå. Vad fan ska han göra även om han begriper? Han sitter liksom, så det är inte. Men om man tänker efter då sådär att de här strömningarna, bildandet av Antifa i USA med svensk inblandningen där. Och man hävdar från amerikanska underrättelsetjänstsidan att de här, ja, rörelsen eller vad man ska kalla det på något vis styrdes från Europa. Och då sen hände den här
grejen i Tyskland 17 då tror jag det var, vad fan det var. Eller om det var 19 kanske. Ja, jag kommer och jag delat lite. Plus minus något ordspelar. Ja, liksom, ja. Men det känns ju som att man har, på något vis har förberett det här redan då. Mm. Och sen sitter då Donald Trump och berättar om det här med han har träffat vad heter det, Kim Jong-un. När han pratar med Pola, alltså, för jag har inte lyssnat på den här. Jag har den uppe i en flik, men jag har inte hunnit. Ja. Ja, det där är ju lite konstigt alltså. Hur det kan bli så här utan att det är planerat. Ja, det är väl just det, ja. Ja. Kan det verkligen bli så här utan att det är planerat? Det är en fråga man bör ställa sig. Ja. Kan det verkligen bara vara slumpen, universum? Ja. Jag vet inte. Jag vet inte. Mm. Ah, det vet jag inte alltså. Och, ah. Det gör det inte jag heller, men jag måste säga att jag tillåter mig själv att tvivla på det. Ja, jag vet inte när man ska sluta vara liksom syrlig. Så fort som möjligt. Ja. Men nej, det vet inte jag. Det kan bara du som individ själv veta. Ja, det är ju så. En rekommendation så fort som det bara möjligt ska du sluta. Ja, det är konstigt alltså. Mm. Och ja, Bush är i farten alltså här hemma och regeringen skickar alltså ett nytt militärt stödpaket till Ukraina, det största hittills, värt och drygt 13 miljarder kronor. De är stort behov av att stärka sitt luftförsvar. Och ja, vi kommer att stötta Ukraina så länge som det krävs, säger vice statsminister Ebba Busch. Ja, jag tycker jag måste erkänna, jag tycker det är lite lustigt att hon heter Bush med tanke på Busharna i ja, USA. Ja. Det stavar de inte likadant. Alltid tyckte det är lite märkligt. Ja. Det är inget gubbanligt svenskt namn det där. Nej. Och hon betonar att kriget i Ukraina befinner sig i ett mycket kritiskt läge. Det kan man väl säga. När vi skickar dit mer militär material och Vladimir Putin säger som han gör angående dem som skickar militär material till Ukraina. Angående Småland. Precis, alltså Skillingaryd bestämt tror jag det var. Särskilt. Skillingaryd absolut, de ligger byt till. Ja, precis. Ja. Putin har fäst sina kalla huggar. Jag tar inte mer. Jag tänker inte dra Putin. Ja. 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 Och det är luftförsvar, artilleriammunition och bepansrade fordon alltså. Och det verkar som man vill verkligen trycka in det här då, att det är liksom, ja, vi satsar allt på det här helt enkelt. Ja, inklusive diskbänken. Ja, och då verkar det ändå på något vis, om vi följer de resonemang vi just har fört i det här, det verkar ju precis som att det lär man ju ha tagit höjd för i planeringen om man uttrycker oss lite stillsamt. Det lär man ha gjort, ju annars är det ju... Ja, precis. Ja. Och det blev ju inget gripande där då. Gripen alltså, det vart inget sånt alltså. Nej. Bo Jonsson fick lugna sig. Ja, precis alltså. Och hittills har vi totalt då gett bort någon årsbudget i försvaret lite knappt i alla fall. 43,5 miljarder kronor alltså. Det är demokratin värd. Ja, ja. Och det är ju bättre att vi offrar ukrainska liv för den än svenska. Mm. Också. Ja, det är ju bättre att satsa på Ukraina och satsa på vårt eget alltså. Ja, men det vet vi ju nu alltså. Mm. Är man en humanitär stormakt så förpliktigar det helt enkelt. Ja, och nu helt plötsligt så liksom börjar man på franskt då låta... politiskt håll alltså låta lite konstiga här och NATO släpas in eller rättare sagt NATO släpar in blir insläpat eller NATO släpar in Europeiska unionen, men det verkar ju jättekonstigt här. Vad har vi sagt om NATO och EU i de här sammanhangen? Att det lär försvinna i sin nuvarande form och tappning. Ja.
Men sen också överlag, NATO drar in EU i tredje världskriget. Vad har makaronen sagt? Han har väl inte varit den som har gått längst bak i att dra in EU? Nej. Jättekonstigt. Men nu kommer alltså fransmän då som... Ja. Ja, och... Men nyckla till där också. Ja, och på måndagen där så var ju Stoltenberg ute och flaggade liksom, ja, att de har rätt till självförsvar och så vidare och slå mot legitima mål utanför landet. Ja. Ja, det vet så du. Säger han. Ja. Det han är ju överens med lille Paul, vet du. Och Peskov, han säger att det där är provokativt att hålla på att säga så där. Det får jag hålla med Peskov om. Ja, det tycker jag också verkar lite... Ja. Jag tycker det är svårt att påstå att det inte. Det är provokativt att säga som de säger nu. Och den här piren nere i Mellanöstern. Ja, i Gaza. Ja. Du hade otur med vädret. Sa de från Pentagons sida alltså. Ja. Ja, 300 miljoner dollar kostade bara 3 miljarder. Ja. Ja, exakt. Ja. En flytande pir och brygga i Gaza och... Ja, dåligt väder och den slet sig och sjönk. Ja. Och jag menar, kom igen nu. Amerikanska militärer har byggt flytande saker som är fan i 100 år för att köra över stridsvagnar och allt möjligt. Ja. Men det, under Biden skiter sig allting. Till och med flytkraften upphör alltså. Besegrad och dåligt väder och flytkraften. Ja. Ja, och tyngdkraften man kan inte ens finnas längre om man ska lyssna på han Terrence, man heter. Ja. Men ja, det är en annan sak. Ja. Ja, det är speciellt. Och Blinken, han är inte någon värdig debattmotståndare för Lavrov. Nej. Blinken är inte värdig för mycket annat än att följa djupa staten i graven. Mm, eller så kanske frågan, han... frågan är om han är skådespelare eller inte. Ja, men så är det ju. Mm. Visst, det är så. Och är han så inte är det så tycker jag synd om honom. Mm. Ja, nej, det är ju lite så. Alltså, det är svårt att säga vad det kan vara. Liksom. Men vad det slutar med, det kan man inte säga. Det kan man säga utan att vara... Det är inte lika oklart faktiskt. Nej, det är det inte. Och Hanna Stjärne... ja, sluta på SVT och tänker bli då vd för Nobelstiftelsen istället. Ja, men det är väl ganska... Vilket karriärsteg. Ja, eller? Det går upp för vissa. Ja. Ja, men sånt, så där kan det ju bli bara liksom. Ja, så kan det ju bli bara faktiskt, ja. Ja. Och det är väl samma där, om inte hon är en skådespelerska, och det är, misstänker jag att hon inte alls är faktiskt, så har hon ju en intressant framtid framför sig. Ja, men eller hur? Ja. Inte bara hon, det finns många i det svenska etablissemanget som har jävligt intressanta tider framför sig nu. Ja, det måste man nog säga alltså. Och jag kommer ihåg att det är sagt att det är sagt sedan länge att det finns många som inte kommer kunna visas utomhus än, så tyvärr tror jag det blir så. Mm. Ja, det verkar som vi får alla våra, äta upp alla käpphästarna här nu. Här kommer nästa in i manegen i lätt galopp. Ja. Mm. Och det är Anna-Lena Laurén då som, ja, det har ju varit Bert Getos nivå på henne alltid liksom så här. Ja, det är dressyr med de framträdande. Liksom. Och därför får man ju också anta att de här riktigt, så att säga, envetna människorna som inte alls vill lyssna på dig och mig och tycker vi är roliga, tycker vi är tråkiga nämligen, ja, och så vidare, ja, de kommer ju aldrig ta emot då någon signalverkan värd namnet från vår sida. Det är ju bara så alltså. Det är faktiskt så. Ja. Otroligt. Och det här är lite kul därför, för det speglar just det här som vi pratar om då, att det börjar kristallisera ut sig hur det här har gjorts rent planeringsmässigt ur ett opinionsbildningsperspektiv. En sån som Anna-Lena Laurén, hon kan ju få den mest förbittrade socialdemokrat att skrika död åt
Ryssland liksom. Mm. Och, ja, och det här är lite speciellt alltså. Ska det tas i delar så är det som det är, alltså allt handlar om folkbildning. Just. Och då behöver såna här budskap komma från Anna-Lena, om det är naturligtvis lite allmänt trams inblandat och invävt i det här då. I västvärlden betraktas Zelensky som en rockstjärna, i ukrainarna själva öser ovett över sin president. Ukraina är ett land där presskonferenser ordnas i parti och minut. Det är inte konstigt med tanke på att landet utkämpar ett försvarskrig och man parallellt har ett informationskrig som måste vinnas. Dessutom blir ukrainska beslutsfattare hela tiden ställda mot väggen av oberoende medier som fungerar utmärkt trots att landet är i krig. Nivåskillnaden på ukrainska journalister respektive beslutsfattare är stor. Oberoende ukrainska journalister kan göra avslöjanden på nivå med New York Times. Ja, men ja, så. Medan ministrar och guvernörer sällan imponerar. Jag har varit med om stela intervjuer där ministern, uppfylld av sin egen viktighet, inte ens förstår att fotografen småpratar med honom för att få honom att slappna av. En stor del av svaren på mina frågor kontrollerade han med sin assistent. De höga beslutsfattarna i Ukraina är nästan alltid omgivna av en liten mur av sitt eget pressfolk och assistenter. Ja, i Charkiv gick jag nyligen på guvernören Ole Synjehubovs presskonferens. Ämnet var fortifikationerna vid ryska gränsen, eller snarare de obefintliga sådana. Ja, de kostar ändå mycket pengar, det kommer jag ihåg. Ja, någon vecka tidigare hade de ryska trupperna mer eller mindre bara promenerat in. Ukraina är ett land där samhället utkräver ansvar av sina beslutsfattare. Att en hög tjänsteman kallar till presskonferens för att besvara kritik i sig ett sundhetstecken. Ukraina är ett land där samhället utkräver ansvar av sina beslutsfattare. Alltså, jag vet inte. Men det kanske kan bli. Ja, visst, fine. Ja. Det är inte, men det kanske kan bli. Det kanske är en målsättning. Ja. Den här Synjehubovs uppträdande var däremot typiskt postsovjetisk. Inte tillstymmelse till självrannsakan, ingen öppning vid diskussion, däremot en frontalattack mot kritikerna som han anklagade för att försöka provocera och för att jobba mot Ryssland eller för Ryssland. I en halvtimme höll guvernören en monolog som enbart gick ut på att upprepa att han själv och militären hade gjort allting rätt. Och postsovjetiska politiker utgår ofta ifrån att anfall är bästa försvar, framförallt om man bevisligen har misslyckats med något. Och varför håller ukrainsk journalistik världsklass medan ukrainska politiker inte gör det? Kanske för att det finns en stark intellektuell kultur i Ukraina med författare, kulturpersonligheter och offentliga debatter. Man kanske kan säga att det här, den offentliga kulturen kanske inte är så väl utvecklad som i Sverige till exempel. Där överhetsskyggheten är, ja, kanske det mest framträdande. Ja, det kan man säga, det kan man säga. Ja. Ja, postsovjetiska samhället, ja, det är korruption, kortsiktighet, prioriterande av konfrontation framför samarbete då. Och det är samma min som man möter överallt i väst när man avslöjar att många ukrainare inte alls tillber sin president. Nyligen satt jag på en teaterscen i Helsingfors och intervjuade den ukrainska författaren Andrei Kurkov. Vi diskuterade frågan varför ukrainer aldrig någonsin kan fälla ett enda berömmande ord över sina beslutsfattare. När jag konstaterade att i västvärlden som Vladimir Zelensky är en folkhjälte, inte i Ukraina, såg den finländska publiken oförställt häpen ut. Ja, nej, men då får vi slänga kärringen och gummistövlarna som vanligt liksom. Eller de bär kärringen, eller kastar de kärringen också kanske. De har ju någon sån här, ja, parningslek där. I alla fall, ja. Ja, vi väljer våra politiker för att kunna skälla på dem, säger den här Kurkov. Han lyfter fram att det ukrainska sättet att tänka är oerhört individualistiskt. Ukraina har en stark tradition av självständiga bönder som brukar jorden. Och det nationella idealet är frihetstörstande kosacker. Ja, men jag har ju en känsla av att de är ju faktiskt människor som alla andra. Och ja, men så. Det som styr då, det är ju så här självbetraktelsen, eller den självkänslan man får av att betrakta sin självbild.
där någonstans. Jag tror inte det spelar någon, inte ens om det är satanism inblandat, tror jag det spelar någon roll. Alltså. Inte ens då, nej. Nej, nej. Det är självbilden som ligger till grund. Så du är satanist eller ukrainare eller? Ja. Social. Är man människa så är man människa, då har man en självbild. Det kan vara bra att ta en titt på den så man blir medveten om hur den är. Den existerar kanske. Ja, ja exakt. Ja. Bara det är en bra sport faktiskt. För det är många som, inte... jag har den uppfattningen om att det är många som inte ens är medvetna om att de har en självbild. Mm. Hur ser man på sig själv alltså? Wow. Ja. Och den här individualismen överlevde allt, till och med Stalins utrenskningar. Ja, men det är ju just det som vi sitter och pratar om nu. Det här med bolsjeviker och allt vad de heter. Och kapitalister och sådär. Men det är ju fortfarande samma, jag ska säga, grundläggande psykosociala disposition. Alltså det är filosofisk materialism som gäller. Och sen är det bara olika vägar till det här för att gynna sig själv. Ja, visst. Man får vara fruktansvärt själsligt obildad om man inte begriper det här snart. Ja, faktiskt. Ja. Och så länge det finns individer så finns det individualism. Sen om den individualismen tar sig som uttryck och följer med ett kollektiv någonstans och bekänna sig att det är fortfarande individualism. Det finns egentligen ingenting annat. Nej, det gör ju inte det. Men det är ju fortfarande så att man börjar uppnått en så hög grad av självmedvetenhet att man förstår att det är inte roligt att leva ensam kvar på jorden med alla materiella tillgångar. Man bör ha noterat längs vägen alltså att man blir sällan glad av att andra blir ledsna. Ja, sådär alltså. De flesta har diskuterat det om de bara tänker efter lite grann. Ja, precis alltså. Och är du en människa som går runt och bara kan bli glad för att andra är ledsna så... Ja. Samtidigt har ukrainska politiker och beslutsfattare fortfarande inte lärt sig att politiska processer går ut på att ge och ta, inte på att vinnaren får allt. Och inte heller på att anklaga varje kritiker för att gå Rysslands ärenden. Ja. Det tycks ju vara ett problem med politikerna då alltså. Mm. Ja, du, jag vet inte vad jag ska säga ens. Jättekonstigt. Eller så, ja. Ja, man kan ju alltid... Det är så konstigt som man gör det till i sitt huvud. Ja, man kan ju alltid psykologisera problemet. Ja, det kan man alltid göra. Och det är nog så att utan att göra det så kommer man nog väldigt sällan nära någon lösning. Faktiskt, ja. Ja. Och vad tror du händer då med de här stora systemen som handlas upp då, och ja, delade om det i förra veckan då, och naturligtvis vem sitter i de här bolagen? Nivea-gubben själv. Ja, han är fet och dryg, men han är inte så fet längre, men han verkar fortfarande vara jävligt dryg. Ja, alltså han räcker länge. Ja, han är delägare i det bolag som återfinns i bakgrunden när Region Västernorrland nu misstänks för graverande brott mot upphandlingslagen. Han är delägare också. Ja. Han är bättre och bättre. Ja. Tänk att de missar det från början. Ja. Ja. Ja, det verkar som Sundsvalls tidning, antingen de vill eller inte, åker liksom med på tåget. Ja. Ja. Det gäller nog inte bara Sundsvalls tidning faktiskt. Ja, Göran Persson själv avböjer att kommentera Sundsvalls tidnings uppgifter. Det gör han. Ja. Och Sundsvalls tidning har i flera artiklar kunnat berätta om regionens snåriga affärer med IT-företaget Cambio och anklagelser om grova upphandlingsbrott. Ja. Och nu kan man visa då, berätta att Göran Persson har betydande ägarintressen i Cambio. För det var ingen som kom på dem att gå till någon register och titta alltså. Och när SD tar del av Cambios aktiebok från mars i år så visade det sig att den registrerades för 2 aktieposter om närmare 3 miljoner aktier i bolaget som gör stora affärer med flera regioner, bland dem Region Västernorrland. Ja, och han är rådgivare i bolag så han sitter på minst 2 stolar i det här alltså. Där även en tidigare landstingsdirektör i Mellansverige återfinns. Ja, jag vet inte alltså.
Jo, vi vet att det är exponeringstiden nu. Ja, det vet vi. Ja. Faktiskt. Det är ju liksom inte... Och det är väl någonting som exponeras, tycker jag. Jag vet inte om vi ska vara så nöjda som befolkning med jag vet inte. Skicket. Ja. Konkurrensverk har om betydande eftergifter gentemot Cambio som gick övriga anbudsgivare förbi, alltså. Ja. Det är ju jättekonstigt. Det verkar som de här statliga verken liksom är inblandade i allt sånt här nu. De verkar vara svenska. Ja, och riskkapitalet Invest Corp kontrollerar Cambio och bolaget har hemvist i Manama i Bahrain, alltså. Okej, det dök ju ett namn upp som har varit på tapeten den senaste veckan med, ja. Bahrain, ja. Det var där Putin var. Och under dessa turer som nu lett till en rättsprocess i förvaltningsrätten har alltså såväl Göran Persson som landstingsdirektör varit aktieägare och haft styrelseuppdrag. Jag vet inte fan, alltså det verkar snöra ihop sig liksom det här också. Är du jätteförvånad? Jag som har delat de här grejerna, ja. Att aktier. Jo, det ser det. Ja. Men alltså, Göran Persson vill inte yttra sig. Nej, det vill han inte. Jag vet, han har haft fester hemma på torp där, alltså. Och då har han betalat rätt kända svenska artister svart då, enligt uppgifter som jag har fått mig till då. Inte skulle göra. Nej, skulle han inte, men nu har han gjort det i alla fall. Jaha, okej. Okay. Ja, man skulle. Eller ja, nej. Och jag vet inte, det var ju snack om att det var lite, ja, nu ska jag inte säga så, men att det var, ja. Uppsluppet? Ja, det var väl yngre förmågor där också av kvinnligt kön, som jag förstod rätt. Och, ja. Men jag vet inte, om vi då säger att det här har hållit på i alla fall då, hela 2000-talet i alla fall då. Ja, eftersom man sitter hos Tim Pool och talar om att det här går ju bak till Obama-tiden liksom. Mm. Ja, vi ska inte glömma att Göran, han drog ju igång det här i 1998. Ja. Det är 26 år sedan. Det är mer än ett kvarts sekel faktiskt. Ja. Ja, det är konstigt alltså. Mycket. Ja, det är ju skrattretande helt enkelt alltså. Ja, det är ju bra om man kan skratta åt eländet, det är det ju faktiskt. Men samtidigt är det ju helt sorgligt att det måste till såna här små myrsteg för att det svenska befolkningen ska ha en chans i alla fall att hänga med. Nej, det är ju lite märkligt faktiskt. Det kan jag tycka också alltså. Men det får man, det är som det är. Ja. Och det är väl som han och Omar Olsson säger här då, att samma clowner dyker upp överallt alltså. Ja. Och tyvärr är det ju så illa alltså. Man har mätt oss med hjälp av internet nu i 20 år sedan snart. Internet kom. Ja, men säg att de har mätt storskalet. Det har de ju gjort tidigare också. Men vi säger så här för sakens skull. Alltså. Vi säger att de har hållit på så i 25 år. Men det räcker ju inte. Naturligtvis. Och ja. Så de vet väl ungefär hur preferenskartorna ser ut för olika individer. Och de vet ungefär hur mycket som behövs. I det här. Just. Ja. Och som sagt, det handlar om folkbildning och inte någonting annat. Det är bara det som kan rädda upp situationen och skapa en hållbar utveckling för samhället framgent. Ja. Jaha, och sen Russia muting Musk's Starlink satellites as Ukraine is losing electronic warfare. Ja, jag vet inte.
om man nu tänker att de samarbetar, det måste liksom, sånt här är till för att folk ska liksom börja värdera om lite, tänka efter, men vad är det som kan hända? Ja, till och börja. Ja, ja. Det är ju sådär alltså. Ja, igen, ja. Men precis som du sa innan, om det nu, eftersom folkbildning är enda vägen fram, och det gäller inte bara Sverige, det är globalt. Ja. Och nu visar det sig då att en Alexander Edbom i Sverigedemokraterna har avslöjade då, blev avslöjad i den här trollfabrikshistorien som Kalla fakta gjorde då. Och ja, han verkar vara en riktigt farlig typ på det. Alltså, ja, han är född i Ryssland och kom till Sverige som barn. Alltså, ja. Och han har sagt, det är ett långt spel, vet du, Putin. Han placerar ut sina spioner tidigt. Ja. Men man kan säga så här att hela grejen här projektet med Sverigedemokraterna ser ut som ett, om vi ska säga så här, som en presentförpackning. Utan innehåll. Utan innehåll, ja. Det finns, ja, både de och folklistan påminner om det. Ja. Faktiskt, det där är lite speciellt. Och så visade sig igår då att Socialdemokraterna har trollfirma också. Ja, ja, vad ska man ens säga? Sen är det väl lite grann där som för de argumenterar ju då för att nej, men det är ju ingen trollfirma, eftersom det kanske inte står utskrivet på deras hemsida, men det är inte svårt att få reda på att det är sossarna som betalar de här och äger företaget. Va? Nej. Men funktion är ju funktion. Ja. De gör väl vad de gör, eller? Ja. De krigar på nätet. Den enda frågan är väl egentligen vilken sorts information för de ut då? Ja, precis. Är det något med bäring på verkligheten eller är det bara rent? Ja. Det är väl de enda frågorna egentligen. Jag har sagt det förr, jag kan säga det här. Alla politiska partier är per definition trollfabriker. Ja, det är de ju. Ja. Per funktion. Eftersom deras uppgift är att hålla fokus borta från den allmänna medvetna, från det faktiska. Det, vad finns det kvar att säga efter det? Ja, det kan man fråga sig. Jävla trollidioter, hela huvudet. Och nu, det kommer upp nu i USA att Trump, han hintar om att han kan ju faktiskt benåda Assange. Och det i sin tur innebär ju då att Assange ska ju åka till USA och bli förhörd inför kongress och senat om sånt. Det kan man ju, trodde jag vi aldrig skulle behöva gå så långt liksom, men jag tror den skulle bli friad först då, så att säga. Nu blir han ju det ju för sig då, men det är klart att om Joe Biden inte gör det, och sen visar det sig att ja, DNC och hela det demokratiska partiet, inklusive familjen Obama, är insyltade i det här med Seth Rich och MS-13 och Uranium One och så vidare. Och så vidare, ja. Ja. Det här är ju lite udda faktiskt. Lite speciellt alltså att det är så tyst på svenska medier om det där alltså. Ja, det är samtidigt så de skriver ju ändå mer i svensk media om Trump och hans rättegångar än vad man gör om Hunter Bidens. Ja, det är ju givet. Han har ju någon uppe här nu, ja. Där hans döde brors fru som också ska vittna. Och två dagar innan hon ska upp och vittna, då får hon alltså besök av det gamla underlivsporslinet, Joe. Ja. Och han hälsar på alltså henne hemma och sen för första gången någonsin. Lämnar Secret Service utanför huset. Men det är inget lallande med vittnen, så ingen vittnespåverkan. Och inte ett ord om det liksom i media eller någonting. Men du, och sen kom en kommentar här, Trump är sionist, kontrollerad marionett, precis som alla de andra. Men är inte dottern där i Ivanka, inte hon gift med den här Jared Kushner? Oh, men han är väl inte sionist? Han är väldigt lite sionist faktiskt. Han är väl ungefär så långt ifrån sionist man kan komma, vad jag förstår. Ja. Faktiskt.
Han är ultraortodox. De tycker inte Israel ska finnas, vilket är huvudfrågan för sionisterna. Ja. Så, tja. Men den motsägelsen är ju liksom inte, den är, nappar de inte på på något vis, folk, alltså. Verkar ju inte så när man kläcker ut sig sådana kommentarer. Ja, men det är konstigt. Varför ska man säga sånt liksom? Ja. Hur kommer det så att man... Ja, det är ju mycket, och många gånger så är det ju, jag säger inte att det är det i det här fallet, för det kan inte jag veta, men många gånger så är det ren intellektuell lättja bara. Mm. Faktiskt. Ja, och så flyttar vi till Sundsvall igen då. Ja, klart vi gör. Två bolag avverkade mest i fjällskogsområdet. You can have a guess, liksom. Mm. Det är två bolag. Med på dem också, eller? Ja, det, men, nej, det tror jag inte. Han är Sveaskog, va? Eller ja. Mm. Det är två bolag som sticker ut när det gäller avverkningar och av oskyddade naturskogar längs fjällkedjan, visar en granskning som Ekot gjort. Jämtländska familjeägare Persson Invest och skogsgästen SCA står tillsammans för över en femtedel av vad som har huggits ner i de fyra nordliga fjälllänen de senaste åren. Bolagen säger att de inte avverkar skogar med höga naturvärden. Och det här kan jag en del om faktiskt. Umgängesvis har jag lärt mig de här under ett antal år här. Eller lärt mig någonting, ska jag säga. Jag kan inte blomma och sånt där. Alltså. Jag är liksom ingen... Botanist eller så. Med inte dina starka sidor. Flodmusslor och sånt där liksom som... Ja, jag vet att man inte får köra varken skotar eller skördar i småbäckarna där det finns flodmusslor, så mycket kan jag säga att det vet jag. Och lite till också så där. Ja, och jag vet att en 3-2 eller var en 2-2? Fanns det 2-2 i Hagsbett? Nej. 3-2 är det. Ja, det gör att man inte får såga ner träna också. Ja, man hade den sällsynt. Det finns andra också, mellan hackspettar. Ja. Det finns en jävla massa hackspettar. Men det är ja. Ja, du kan mycket om biokemi i alla fall. Så. Ja. Ja. Det går en våg av förtjusning genom det som nu förstår. Det måste man väl säga. Jag blev ju lite glad så där när... Ja, Donald Trump dyker upp hos Tim Pool alltså. Mm. Och det känns ju som att det här är liksom, ja, då har de ju hållit det här under uppsikt väldigt, väldigt länge. Och det här stuntet som sker i samband med det här demonstrationstillfället nere i Tyskland då med Antifa och Våg som skriver ut mitt namn i den här artikeln då, att det är liksom mitt fel då på något vis det här. Och jag undrar var han fick inspirationen till det ifrån. Ja, det kan man fråga sig. Hur kom det där sig liksom? Ja, och att han dessutom inte tar bort det är ja, konstigt alltså. Får jag fråga honom? Ja, det vill vara så kanske. Ja. Ja. Och även Cash Patel har varit hos Tim Pool här och han tycker man ska avklassificera allt med JFK och 9/11 och så vidare. Pronto alltså. Mm. Och det vet inte jag om jag tycker sådär, men ändå alltså. Nej, jag är inte helt övertygad om det heller faktiskt. Det kan nog lätt bli så mycket på en gång helt enkelt. Ja. Och märkligt här alltså. Vågan skriver så här, i Sverige uppmärksammat Fria Tider och partiet är fria nära stående Rudkovski händelsen och startade sitt drev om att jag skulle vara hjärnan bakom attackerna. Di Paola kontaktades av Carl Norberg från Fria och hörde i sin tur av sig till mig med en rant där han pekade ut mig som uppviglare trots att hans egna film visade att jag kom till platsen först efter. Att han hamnar på marken, ja. Men jag vet inte. Ja, det är konstigt. Får vi se hur de här historierna håller över tid. Ja. Verkligen speciellt alltså. Måste man säga. Jagad av grodor då i den här artikeln och guldfiske på Mattias Wågs sida har lagt länkarna i den där då. Och sen Rudkovski började båda sin bana med
att livestreama Occupy Wall Street utan aktivisternas medgivande. Precis som den sista i gruppen, Tim Pool, alltså. Känd i Sverige för sin resa för att besöka no-go-zonerna Rinkeby och Rosengård i februari. Ja. Och så Pool och Rudkowski hänger ihop då. Och de hängde ihop redan 2014 nere på Bilderbergmötet där. Och så. Men ja, det verkar ju som att de har piggat på sig. Men det verkar ju också som att de har gått ganska så mycket i en folla, om man säger som så. Men det är naturligtvis det så det ska vara. Det handlar om folkbildning i första hand. Inte om något annat, alltså. Då finns det ju en planering som måste en folla, kan man säga. Som ja. Man börjar förhålla sig inom. Men precis, ja. Mm. Ja, det här är ju lite speciellt. Och som sagt, när Donald Trump blir intervjuad av Tim Pool då, och erkänner planering för sen minst 16 år tillbaka, alltså. Mm. Och det är nog, vi kan nog ganska så säkert säga att den sträcker sig längre i boken. Ja, den gör ju det. Ja. Mm. Och Donald har nog varit inblandad längre än 16 år. Ja, det kan man nog säga. Ja. Mm. Faktiskt. Mm. Ja, det är ju speciellt när de här gamla grejerna kryper upp på det här viset, liksom. Men som sagt, jag sitter hellre med dig här, alltså. Ja, jag sitter gärna med Donald Trump också, alltså. Men... Fan, jag skulle inte ha något emot. Det finns massa människor jag kan tänka mig att sitta med. Och det finns också massa människor jag inte alls har lust att sitta med, så är det också. Mm. Men så var det. Ja. Och konstigt då, den här Björn af Kleen och Trump-rättegången, en triumf för demokratin. Och det här, och om det blir så att Biden mot Obama kommer upp i dagens ljus när det här eskalerar samtidigt i skandinaviska teatern, vi ska inte hålla på och be folk använda våra vapen och skjuta in på Ryssland, alltså, som Vladimir Putin tyckte där. Och om Biden inte vill avgå nu då? Då blir det en rolig cirkus att beskåda. Mm. Ja. Mm. Och då kan ju ingen klaga på Donald Trump om Joe Biden hamnar i luven på Obama. Nej. Och Obama får en massa grejer slängda över så. Ja. Big Mike kanske får en skopa av ovettet också. Ja, jag vet inte. Jag vet ju aldrig. Ja. Och det glömmer ju inte att Obama har uttryck. Det finns ju på film med bild och allting. Att han skulle kunna tänka sig en presidentterm där han satt i bakgrunden och viskade i örat på någon. Han har ju praktiskt nog sagt sådana där grejer också. Ja, han har ju det. Mm. Så ja, om det har varit så och de blir ovänner, så det är ju inte Donald Trumps fel. Nej, nej. Ja, vi får se. Ja, det skulle inte vara så bra för HBQ-TLM kantarellrörelsen heller. Du glömde plus. Ja, just det. Man kan glömma en bokstav, vet du, men man får aldrig glömma plus. Nej, okej. Ja. Du vet, med tanke på att det finns en 780 olika kön. Så. Ja. Det finns ju inte så många bokstäver än, så det går inte. Så plusset är oerhört viktigt. Ja, precis, alltså. Det så kallade regnbågsplusset. Ja, det här är ju liksom en konstig artikel på så vis. Alltså, rättegången har åtminstone nyanserat bilden av honom. Och han är mer än ett nätroll. Vittnen såväl som hans fiender som fans beskriver istället en företagsledare med minutiös koll på firmans affärer, intäkter och utgifter. Även på plats i Vita huset var Trump inbegripen i det finstilta. När hans mångåriga sekreterare i New York ombads införskaffa ett ram till ett foto på hans mamma till ovala rummet, och ramen visade sig kosta $650 med 15% rabatt på Tiffany's,
skickades utgiften på remiss upp till presidenthierarkin samtidigt som Trump skulle ratta den fria världen som var han inblandad i beslut om enskilda medlemskap i organisationens golfklubbar. Ja. Ja, vadå då? Är han kapabel till det så gillar han det, och det gillar fan inget dåligt tecken i sofan. Eller? Ja. Under all hans bombastiska retorik, en revisorstyp, en grundlig småhandlare, och när det gäller mer abstrakta ting som utformning av image och varumärke och sådär, marknadskommunikation alltså. Mm. Ja. Beskriver hans yngre kvinnliga kommunikationsmedarbetare honom som en mästare, den främste i den generation av storslagna kreatörer som den amerikanska efterkrigstiden producerat, en slutgiltig madman. Ja. En slutgiltig madman? Ja, jag vet inte varför man skriver så där, men man skulle kunna mutual assured destruction man kanske, men jag vet inte. Sådär. Mm. Ja, du vinner inga liksom opinionsbildningstävlingar mot honom alltså. Tankeväckande i allmänhet eftersom vi ständigt frågar oss hur självmedveten och verklighetsförankrad Donald Trump är i sin politiska utövning. Men högintressant även för den avgörande frågan i brottmålet som prövas på Manhattan. Hade Trump själv kännedom om utbildningen på 1,4 miljoner i Stormy Daniels? Ja, jag vet inte. Är det så klumpiga? Vad blir det fel alltså? Men om han inte kunde inte gjort det tidigare då? Kanske, jag vet inte. Han hade nog kännedom om det här och han visste nog att det skulle leda, så kan man säga. Så tror jag också. Mm. Ja, ja. Men det är lite tidigt att säga. Ja. En rättegångens storslagen berättelse vars utgång kan avgöras av en enskild detalj. Om Trump räddas av ett sms om en 14-årig busringare vore det snöpligt men samtidigt poetiskt. Och symptomatiskt för denna resa genom Trumps liv in i Trumptoners innersta spegelsalar. Ja, och då kan man ju säga så här. Hur uppfattar omvärlden det här nu då? Med Donald Trump och hans rättegång. Är det så att kanske den amerikanska befolkningen tycker att till exempel att familjen Trump, 18% kanske tycker att familjen Trump är lite korrumperad sådär. Och, ja. Och en 76% ungefär tycker att familjen Biden är genomkorrumperad. Nu vet jag inte om siffrorna stämmer så. Du har fått dem ifrån mig. Fler och fler tycker ju att Biden är mer korrumperad än Trump, så kan man säga. Mm. Och det skulle ju kunna vara lite av vitsen med hela den här, ja, hela det här skådespelet. Mm. Ja, det kan ju vara det. Ja. Inte enbart han är det naturligtvis, men... Ja, tänk att han har minutiös koll också. Ja, jag menar, fan, bygger du skyskrapor? Mm. Då får du fan ha koll på grejerna. Mm. Och jag vet, jag läste dessutom någon, det var någon som hade beställt skyskrapor av han, det var inte i New York, det var någon annanstans i USA. Han sa liksom inte nog med att han var klar för utsatt tid, han gjorde det billigare än prognoserat också. Ja. Mm. Och det kan man inte göra om man tar koll på grejerna. Nej. Nej. Det är ju så. Och jag vet inte vad jag ska säga riktigt här. Nu börjar man ju vrida det här till Donald Trumps fördel i de här värsta. Ja, det är ju konstigt alltså. Ja. Som vi har väntat. Ja. Ja. Och den som förfäras av ett terrorattentat kan vara samma person som påverkar gärningsmannen att gå från ord till handling. Ja, jag vet inte. Det här är ju konstigt alltså, hela den här artikeln. Det finns ett effektivt sätt att minska det högerextrema våldet. Ja. Konstigt alltså. De här galna, ensamma. Mm. Mm. De som finns så många av. Mm. Ja. Ja, hur som helst. Det är inte, ja, det är inte ett innehåll i en artikel man väntar sig av Klen faktiskt. Nej.
Men med det sagt så, ja visst. Mm. Och sen är alltid på de här dåden då med de här ensamma då. Mm. Så kommer det liksom politiska strömningar som gör stora, leder till stora förändringar för samhället. Mm. Och bara, det var bara en slump liksom. Ja, ja, självklart. Mm. Den galna gärningsmannen där, han finns ju liksom inte så sällan inblandad som opinionsbildningsmässig effektskapare för den kommande politiska utvecklingen. Det är som jättekonstigt alltså. Mm. Ja, det känns som någon gör ju det med flit alltså. Ett genomgående tema kan man säga. Det kan man säga, ja. Och det är mystiska ljus på himlen enligt Kajalis också. Ja, jag såg det. Nu börjar vi faktiskt komma i kapp artiklarna som jag ser. Ja. Och det verkar som att granskningsområdet för 2024 har valts baserat på de signaler som har kommit till IVO från barn och ungdomar om hot och våld och övergrepp alltså. Jaha, närmare 900 boenden. Varför tar de inte in superkonsulten i de där sammanhangen, Jan Emanuel? Jane. Janneman liksom. Jan är. Ja. Därför att han har inget körkort såg jag. Det, är det såg jag också. Han kan inte posta till honom från jobbet. Ja. Men han låg faktiskt ett, han skulle göra så med den här jävla Lamborghini nu. För alltså, han tyckte han påminner om en mobil visitationszon. Och det kan jag förstå. Ja. Det var lite roligt sagt faktiskt. Ja, ja. Ja, Hitachi Energy i Sweden liksom. Ja. Mm. Ludvika, gamla ABB och så. Ja. Mm. Och de har så mycket att göra nu att de hoppas det byggs lite nya bostäder och sånt. Ja. Mm. Och det kan de hoppas på, systemet är skuldmättat. Mm, precis. Så är det. Ja. Mm. Ni får nog grotta lite i ägandet av Hitachi och varför huvudkontoret numera ligger i Schweiz. Varför blir det? Jag vet inte riktigt. Faktiskt. Schweiz är ganska avhandlat och svenska kopplingar till Schweiz och... Ja, ända sedan Schweizerische Bank för en skulle jag säga. Och ända sedan... ja, men om man nu uppmanar någon att grotta lite så kan de i alla fall ha artigheten att förklara varför. Jaha. Man bör grotta lite i det, det kan jag tycka. Ja. Faktiskt. Ja. Mm. Och Schweiz är nog inte färdig i optiken ännu. De vann ju trots allt. Nej. Eurovision. Mm. Mm. Ja. Nej, det är som det är liksom. Men jag vet inte, det är som det är många som bara slänger ur sig saker sådär. Alltså. Samtidigt. Så är det ju definitivt alltså. Det är lite småirriterande. Mm, och nu, Kungsörnarna stoppar vindkraftsprocesser i Orsa. Det där måste ju vara knöligt för miljörörelsen. Då, ja. Ska vi offra Kungsörnarna för... Eller hur tänkte de? Vi får offra miljön för klimatet, vet du. Ja. Det är så gammalt. Det är så gammalt, ja, precis. Ja. Ja, alltså, hela den här historien, den här jävla vindsnörlarna, det är ju... Ja, det är jättekonstigt alltså. Det kommer många få stå med skam, det kan jag säga. Ja, det är helt säkert. Mm. Kan enskild nyttomaximering döljas bakom santanism? Nej. Det är det enda man inte kan dölja bakom det. Ja. Nej, men det är sant. Nej, du kan inte dölja det på det sättet. Som jag förstår satanism så är det ju alltså en uppmuntran till materiell egoism helt enkelt. Ja, filosofisk materialism. Ja, alltså. Det var det. Ja. Ja. Men det där är ju... Döljar det bakom det, du vet. Det är ganska uppenbart vad det är. Men verkar inte det vara liksom bara en omdöpning av
ett redan existerande begrepp som är fullt beskrivande för förekomsten av ett fenomen. Absolut. Och jag menar, den här filosofiska materialismen, den kan ju finnas utan satanism. Och att bland... Man kan säga att den fanns innan satanismen fanns. Ja, man kan säga så här att egoism och sådana här grejer har ju liksom alltid funnits någonstans där det har funnits människor. Men det här med Satan och Gud och de här grejerna. De har inte alltid funnits. Nej. Inte riktigt lika så. Nej. Och de gånger de har funnits eller när de, så har de bara funnits en tanke. Ja. Faktiskt. Mentala föreställningar. Och ukrainska affärsmän, ukrainska affärsman har organiserat human trafficking korridorer genom Polen till EU. Det är jättekonstigt. Gud, konstigt. Ja. Faktiskt. Mm. Hela Putin som lyckas på något sätt. Och alternativa medier i Polen uppgav då att den ukrainska Zelensky-figuren där han verkar på uppdrag av Ryssland. Ja. Ja. Mm. Ja, det är väl speciellt. Det är ganska hyfsat speciellt. Ja. Mm. Det är lite udda ståndpunkt kan jag tycka. Visst. Ja, faktiskt. Det påminner lite om den ståndpunkten om att det är Vladimir Putin som har förstört EU via immigration. Jag författar inte hur man ens kan kräcka ut en sån jävla hjärndöt. Alltså. Ja. Sverige avstår från att skicka Gripen. Ja, eftersom vi inte... Man kan även säga det som att Sverige fick inte sin vilja igenom. Nej, jag undrar det, ja. Ja, alltså, Sverige har ingen vilja alls att tala om så det, men så, nej. Ja, jag vet inte. Jag tyckte väl mer liksom att nu är det väl bara Eva. Ja. Sådär. Vi kan konstatera att vi ska nog inte ha en. Ja, för jag delar ju ett klipp där med det här med så att säga satanismen. Vad är det för någonting ens? Alltså? Mm. Ja. Finns satanismen utan människor? Ja, det kan man fråga sig. Mm. Ja, jag tror inte det faktiskt. Nu har inte jag tittat på hela, men jag ser han viker ju någon jävla sedel här. Jag kan gå ut och vika ett blad i skogen till det många gånger och få fram demoner i dem också, om jag vet. Mm. Med det sagt så jag säger inte att det inte förekommer signalering. Det är inte vad jag säger. Liksom. Nej. Men vart ska det leda? Åh, jag vek en sedel. Kolla, jag får fram någonting man kan inbilda sig likna en demon. Jaha. Okej. Okay. Nu vaknar alla till liv och förstod att nej, det är satanister. Ja. Och ja, med det sagt så det ska inte få några minsta. Det finns massa människor som är satanister och verkligen tror på det där, va? Precis som det finns människor som är kristna och tror på det. Det är det som jag inte får någon människa att tro på vad fan som helst. Ja. Problemet med satanism är väl då, det är väl en sak med kristna. De har inte så mycket offer och sånt. Men vad jag förstår så kör de gärna lite offer så här i satanismen. Och de får tro vad de vill, men de får inte göra vad de vill. Man får inte springa runt och offra. Ja. Nej, jag tycker det verkar lite sådär. Du... Den här vikingautbredningen då? Mm. Mm. Vikingar, den skandinaviska utbredningen. Ja, precis. Den sträcker ju sen då från 500-talet. Mm. Och då bor det ju vändeltid, då har vi inte så mycket vikingar här så det är lite officiella. Men visst, man ser ju när de har rört sig under århundradena. Och det är klart de har gjort det när de kom på och man byggde båtar så man kunde ta sig fram. Ja. Varför har vissa livgarden en stor björnskinsmössa? Det är för att de skulle, en gång i tiden skulle de se stora ut på slagfältet. Så de var skräckinjagande. Ja, ja. Mm. Det är den officiella historien. Jag la in en kommentar där, jag har en sån här mössa på mig faktiskt. Mm. Ja. Jag vet. Jag har sett det här. Du ser jätterolig ut. Ja, men eller hur?
Ja. Ja. Jag är glad att jag aldrig behövt ha en sån mössa. Mm. Ja, jag vet inte. Jag fick för mig att den var så tung så där. Så. Och sen tryckte den rätt hårt då över pannan här vid kant, längst ut och så här, och längst okay. bak. Jag fick för mig att det var för man skulle stöpa om huvudet så här lite grann då. För det var ju trekantiga hattar då, karolinerna annars va? Så den har ja, trekanter. Ja, men sådär. Mm. Ja. Ja, de har nog inte missat att det påverkade soldaterna på något sätt när de ja, nej. Det ja. Tror jag nej, det men sen är det som jag skriver här också, är det inte bäver då? Det är ju björnskinsmössan då, men mm. folk kallar inte bäver. Det var alla bäver från början, eftersom bäver var det finaste skinnet här. Mm, ja, jag vet liksom inte det sådär alltså. Ja. Faktiskt. Bäverskinn har jag använt som ett tecken på social status. Helt enkelt. Ja, eller också kan det vara sådana där kristallskalleskallar liksom. Som man hade kristallskalleskallar? Ja, Indiana Jones där. Så. Sån här långhuvud vet, bakåt. Så man har den upp i björnskinnet sådär. Så. Ja. Långskalle, ja, nu är jag med på det. Jag har sett någon jävla Indiana Jones film. Det har jag gjort. Men. Mm. Jag har inte sett alla. Det finns flera, va? Ja, det gör jag. Jag har sett någon eller några. Ja. Men det var när de kom och det är ju 10 000 år sedan. Typ. Ja. Ja, alltså. Man ska säga livgarderna överlag var väl då liksom. Eller elitförbanden eller? Någon ja, men samtidigt så byggde ju inte det liksom som. Ja, ska jag säga det. Alltså det var ju informationsunderlaget som gällde redan då, om man säger som så. Mm. Och de som hade bättre tillgång till information fattade de bättre besluten och gjorde de bättre till bättre förband helt enkelt. Mm. Och så. Och det är klart att de här vad ska vi säga? Paradister är det någon som tycker här alltså. Ja, det har ju blivit. Men man kan ju säga så här att det är ju rätt många, om man tittar på generalstabskåren, så här, det är ju i alla fall en rätt så kraftig överrepresentation bland folk från Svea Livgarde då i förhållande till vad det är från var man vill, Karlsborg eller något annat regemente. Eller som man sa, något jävla bygderegemente liksom. Det är ju så. Först kom det sån penalisering inom militären, menar du? Det kan ju ge det fan. Baserat på geografisk grund. Ja, visst. Det förvånade jag är. Ja. det där är... Ja. Men som sagt, det finns mycket trevligt med de här traditionerna också. För mig, i alla fall tycker jag då, som har varit med om det här en hel del då. Så, där. Så jag tycker det, liksom, det finns många tilltalande saker. Det finns saker som definitivt är bra, men tyvärr har det här använts på ett sätt som det inte alls är bra. Alltså. Alltså. Ja. Ja. Det är ju bara det. Mm. Ja, och socialdemokraterna då, finansierade kontorna på nätet, styrs från Sveavägen 68. Behöver väl egentligen inte säga så mycket om, eller? Nej, det enda man kan säga, det är, jag kan citera ur artikeln, för jag skrev in det som kommentar, och det står ju så här i artikeln, han får en fråga då. Kan ni verkligen vara helt oberoende när ni sitter i samma hus? Och han svarar, ja, det kan vi. Vi har haft det redaktionella oberoende 70 år och vi kommer fortsätta ha det. I rest my case. Ja. Jävla trollsnubbar bara hela hugen. Ja. Ja. Och sen har Grock varit ute och uttryckt sig igen då och chatt GTP också. Och Grock verkar ju lite mer välvilligt inställd till din sida än vad chatt är. Ja. Lite oväntat. Ja. Faktiskt. Mm. Mm. Ja, och
Lavrov får svara på en fråga om det här beslutet att ta bort talibanerna från terroristlistan. Mm. Och han säger att det är den enda riktiga makt som finns där alltså. Ja, och vare sig de eller Kina stängde någonsin ner sin ambassad i Afghanistan. Mm. Vad konstigt. Så de har alltså haft kontakt med talibanerna i decennier. Mm. Sen innan USA hoppa in där. Mm. Så är det. Ja, vad är konstigt. Jätte. Ja, faktiskt. Det är speciellt och Kina förbereder sig för att ja, göra någonting i Taiwan, sägs det hit och dit. Och, ja. Ja, det är ju mest media som säger det hittills. Mm. Överraskningsmomentet verkar ju sådär alltså. Ja, mm. Det verkar försumbart. Ja, lite grann sådär va. Mm. Det får man väl säga ändå. Mm. Och situationen i Ukraina överlag, alltså det håller ju inte ihop. Alltså, frågan är hur mycket vi har fått höra som är sant och hur mycket som inte är sant. Alltså. Ja. Det är verkligen en bra fråga. Vi vet ju alla att det första som dör i en krigssituation, det är sanningen. Ja. Det vill säga den bättre beskrivningen av verkligheten. Mm. Och i dagens digitala värld. Ja, du. Att något har varit i Ukraina, så är det ju definitivt. Mm. Men vad mer exakt det är. Ja. Nu är det illa här, förstår du, med folkhälsan, bukfetma, svaga muskler redan hos små barn i 8-årsåldern nu alltså. Ja, jag tror fan, det har någon käkat chips och dricker läsk och sitter still hela dagarna framför en bildskärm. Vad fan, vad kan det ens hända? Kan det vara bra för den fysiska hälsan över tid? Mm. Är det ens möjligt? Nej. Faktiskt. Hur man än vänder och vrider på den mänskliga kroppen är skapt för att röra på sig. Det kanske inte är någon stopp på här, men du kan inte bara sitta still. Då bäckar den ihop. Ja. Den bäckar igen. Gör den. Det gör. Precis som alla andra konstruktioner som är gjorda för att röra på sig. Men de bäckar ihop till slut. Ja, så är det. Ja, järn rostar. Ben gör andra saker, men bäckar ihop gör det. Ja, muskler framförallt. Det är alltid muskler finar om du inte använder. Nej, det gör de inte heller. Det är det som är problemet. De gör ju inte det. Det som händer är att de blir fulla med någonting. Och blir orörliga. Och tappar slaglängd i rörelselängden alltså. Och det innebär att de sitter ju någonstans kring en led någonstans för att göra ett arbete då. Och det innebär att när leden kommer att bli snett belastad, och när de har snett belastat tillräckligt länge, då kommer det att ge slitageskador eller inflammationsskador då. Ja, om den leden dessutom urholkas av fosforsyra i läskemedelstrycket, som man pissar ut sitt eget skelett, ja, men ingenting blir bättre än det är helt säkert. Nej, det är helt säkert. Då går det fortare utför. Ja, men så kan man säga. Mm. Så kan man säga. Ja. Faktiskt. Och ja, 5:e generationens krigföring där. Mm. Det moderna kriget är alltså informationshanteringsstyrt. Ja. Det är allting alltså i princip. Inte mycket krig utan telekominfrastruktur. Nej. Och statliga stiftelsens lägenheter gick till chefernas barn och så vidare och så vidare och så vidare. Det var ju ny. Mm, Perus president missade taget om muter. Ja. Ja, nej, jag vet inte. Det känns ju som att den ofattbara vägen morden med Alexander, det är ju en fantastiskt konstig historia alltså. Mm. Det här med Tony Olsson och Myron där alltså. Jag läste faktiskt artiklarna igår. Mm, vad konstigt som fan det här alltså. Och den Myron, det är ju kopplat då till Mats Rimdahl också. Så det, ja. Maskeradligan, för de jobbar ju på samma, på Berga Örlogsskola, båda två på den tiden. Och alla de här rånen
som Mats Rimdahl gjorde då med maskeradligan där. Mm. Mm, alla de rånen gjorde ju mot i princip mot samma värdetransportföretag. Mm. Det är det. Ja. Så slumpigt. Ja, och där jobbade ett antal av officerarna extra på det värdetransportföretaget. Ännu mer slumpigt. Ja. Ja. Snart har vi slump i kubik. Mm. Lite så, va? Mm. Ja. Det kan man nog säga. Ja. Och Kadyrov säger att han måste bota mannen som dödar sitt folk, alltså. Mm. Så han har gett instruktioner om att gräva ett hål för Zelensky där behandlingen för drogbehandling föreslås. Alltså, ja. Ja. Det lät ju drastiskt, men visst. Mm, jag vet inte. Mm. Ja. Ja, jag vet inte. Nej, jag ser att Barbro K. Karlsson lägger in länken här till intervjun med Tucker Carlson och Jeffrey Sachs. Aha. Så. Ja, de pratar om natur så. Ja. Jag började titta på det igår och det är garanterat bra, men det, ja. Jobbet inte stil så mycket på det faktiskt. Det kändes det så. Nej, det känns ju som att vi har... Men man kan ju säga att nu finns det information för den som, ja, men vad säger de där som inte stämmer liksom? Ja, men så. Utan att ha sett hela, som sagt, vad så början, men de är... Mm. Det är folkbildningsprojekt på gång, visst, tänker jag. Ja, så är det ju. Ja. Och jag menar, folk kommer och skriker om det elaka Ryssland som invaderar. Men skicka den jävla länken till de som skriker. Ja. Mm. Den är ju så här ett par timmar lång, liksom, men vadå då? Ja. Det är ett ganska stort ämne. Tror du, tar man det på 2 minuter, eller? Det är ju det som är problemet med de som skriker att Ryssland är dom. De pallar liksom bara 2 sekunder. Mm. Ja. Och Jeanine Pirro och Sidney Powell är helt loss från det här med Smartmatic och Dominion. Som dessutom går vidare nu i rättegången. Mm. Gör det. Ja. Vi får se, det kanske kommer mer redan nästa vecka. Ja, precis. Alltså. Det går ju fort nu. Ja, och snart går det att swisha med nordiska grannar. Mm. Mm. Ja, det här blir spännande det här. Ja, jag behöver snart swisha till toaletten i alla fall. Ja, men jag tror vi ska ge oss lite här nu sådär. Jag känner att det, vi liksom, ja. Var ska vi någonstans? Vi skulle ju naturligtvis den här kung Leopold den andra av Belgien. Mm. Nya Tarzan-filmen. Ja. Väldigt speciellt det här nu, hur de har gjort det här. Ska du ta orda lite om det så går jag och länsar för uppviken. Ja, men då kan vi göra det och sådär. Gör det. Mm. Mm. Hälsa så mycket. Mm. Det går säkert strålande. Mm. Och ja. Jag vet inte. Leopold den här verkar vara en otrevlig typ alltså. Mm. Och tittar man liksom på upplägget här, man tittar på vad som hände parallellt och kopplingarna till kolonialismen. Det fanns ju alltid samma i bakgrunden där då också. Mm. I Norden har vi ett Indien. Ja, norrlänningarna borde ha förstått i alla fall att det där var inte till gagn för dem. Nej. Det känns ju som det i alla fall. Mm. Och de här ostindiska kompanierna, min son på galejan där. Var det samma människor men de kände inte varandra eller fan funkade det egentligen? Ja, nej, ni förstår ju själva liksom, det håller ju på att bli liksom... Ja, bortom övertydligt är väl inte
eller benämningen längre, det är ett understatement alltså. Så där och ja, Jakob Wallenberg då som var skeppspräst då. Faktiskt. Ja, det är speciellt alltså. Telegrafens historia. Von Rosen. Järnvägar, Göta kanal. För all del. Ja, André Oskar. Gick det bra? Strålande? Det gick strålande, vet du. Ja, precis alltså. André Oskar, ja, han startade en bank här. Ja, han gjorde det. Ja. Mm. Samtidigt som han gjorde det så hände det en massa andra saker i världen. Ja, det gjorde han. Det lär du varit inne på här lite förmodligen. Ja, vad ska jag säga? Det är liksom speciellt alltså. Det måste jag säga. Ja, det där med Kongo och Leopold. Och... Ja. Det är inget vackert kapitel i mänsklighetens historia faktiskt. Det är det inte. Nej. Ah, ja, det är ju inte så svårt att koppla ihop det här heller över så att säga, så det går att korstabulera alltså. Nej, tycker jag inte. Och du vet när man kan korstabulera med Tarsan, ja, men då har vi kommit ganska långt i korstabulerande tycker jag. Ja. Eller? Ja. Men jag sa ju det, han spekulerar ju ganska vilt med pengar, André Oskar där, och där kommer vi in på ditt toabesök. För då kom ju det här. Det här var en sån här klassisk grej. Och han förlorade pengar där. Och Oscar II fick rycka in där med och rädda upp honom. Det var inte han. Med kunglig glans. Ja, ja precis. Alltså. Och det här med det la inte stordin på André Oskar, alltså en man med det osannolika namnet Holdo G. Stråle, fabrikör. Alltså, det var en sån här grej i bland sjömilitärer förr. Alltså, man skulle pissa då, skulle man hålla Stråle ordentligt. Va? Så man stod där och pissade och stod upp tiden va? För länge alltså. Mm. Och där fick den här Holdo G. Stråle då. Ja, det var en sån där grej liksom. Okej. Okay. Ja. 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 No. Ja, faktiskt. Nej, jag vet inte. Jag tycker vi har sagt de här grejerna så jävla mycket. Så att det är svårt att hitta så många mer vinklar på. Nu börjar ju liksom alla komma ikapp här. Utifrån också. Det kommer liksom rulla in i Sverige antingen vi vill eller inte. Så var det liksom redan från början alltså. Ja, det har vi ju sagt. Ja, och vi hoppades hela tiden att det inte skulle behöva gå till militära, alltså reguljära ytterligheter. Att det var lite naivt faktiskt, det måste jag säga så här i efterhand. Men med det sagt så verkar det ändå kunna gå mycket mer städa till än vad jag trodde faktiskt. Ja. Så där alltså. Ja. Men som sagt, utan militär, ja, det vållar lite naivt. Nej, inte helt utan alltså så, men alltså som ja, behöver liksom ja, det hade varit trevligt om de slapp smälla några jävla varningssmällar och sånt där. Det är jag inte helt säker på att de slipper va, men ja. Vi får se. Ja, nej, men det finns ju allt från Gillis Bildt till jag vet inte vad, liksom hur är det i Kongo och det finns ju Dag Hammarskjöld och så vidare och så vidare, så här i all oändlighet alltså. Det finns inte många grejer nu och ämnen som att det snabbt kan dra ner till kärnfrågorna för samhällets utveckling. Ja, nej, men så är det ju. Faktiskt inte. Ja, visst. Jag, du kan ta vilket ämne du vill så ska jag snabbt och lätt leda ner det till fokusera ner det till de mer grundläggande sakerna faktiskt. Det... Ja. Så. Ja, faktiskt. Och ja, jag vet inte, rävringar alltså. Jan Emanuel har förlorat körkortet, sa du ju. Ja. Och Pride-militärerna dansar på. Ja, visst. Jag vet inte, jag tänker nog strypa fienden med regnbågsflaggan. Jag tänker nog fan kasta plustecken på honom.
Ja, men jag tror det faktiskt. Ja, det känns tills de blir sexuellt säger. Orienterade och inte tänker på kriga längre. Nej. Jag vet inte. Nej, det är inte lätt att veta det. Nej, men jag menar... Nu är det ju bara att titta sig omkring och se till att uppmärksamma människor i sin omgivning på vad är det som händer? Förstår du det här överhuvudtaget? Eller bryr du dig inte? Eller vad, tror du det inte är viktigt för ditt vidkommande? Mm. Det är inte nu man ska sluta ligga på sin bekantskapsgräns. Nej, det är ju inte det. Nej. Och det är hela grejen med detta liksom inte... Ja, vi kan sitta och tjata oss blå. Folk bara lyssna på det men inte för det vidare och prata med sin bekantskapsgräns. Ja. Det är just det ni gör. Ja. Och det ska ni ha väldigt mycket tack för. Ja, precis. Utan det så är det inte mycket med. Ja. Nej, det är fantastiskt alltså. Det är det. Men att det är så tätt nu så det är ju helt omöjligt att inte hitta ett anslag och leda vidare alltså. Jag tycker det, faktiskt. Men med det sagt så är det ju inte lätt att få folk att förstå något om de inte är så pigga på att förstå något. De inte ens känner sig själva vidare väl och sådär. Det... Nej men så då. Ja, men det är som det är. Vad fan ska jag göra? Det är bara att tugga på. Ja. Och försöka vara så glad under tiden man kan. Ja, men läs gärna in det på det här med här Leopold den andra och de här grejerna. Alltså. Det är ju helt hjärndött att inte känna något till de där grejerna. Faktiskt, och man måste fråga sig varför fick man inte någon upplysning om detta under skolan? Ja. Vad kan det bero på, ja. Precis. Man på skolan, jävla soppis när man har varit liksom. Ja, hur kommer det sig? Jag tror vi landade inblandad. Så fick vi med han på ett hörn också. Det tror jag också. Ja, kära vänner. Mm. Sommar rusar. Nu är jag jävligt drucksugen. Ja, det är bra. Och vi tackar för visat intresse här på Piglördagen. Och det är fantastiskt. Absolut. När vi kan se hur det här knyter ihop sig själv. Och man undrar ju lite då liksom att om vi tar det här med våg till exempel. Vi tar de här diskussionerna som har förevarit. Vi tar att bara det konstiga liksom att nu sitter Donald Trump med din pool liksom. Känner man inte då liksom på något vis att ja men vänta här, det sitter fan ihop alltså. Eller är det bara tillfälligheter alltså? Det är lite samma känsla som när man ser på den här filmer med Darry Paska och pennan. Liksom. Ja. Det blir lite så här, vänta nu lite. Fan. Och man kan ju på något sätt kan man ju egentligen tycka att det borde bli lättare för oss att sitta och bubbla om de här sakerna ju tydligare det blir. Men så är det konstigt nog inte för det hela slutar med för min del att jag vet, det är så tydligt nu så jag vet inte vad jag ska säga. Men det finns liksom men lite grann så där alltså nu är det ju väldigt, väldigt tydligt så här alltså. Man kan ju säga så här, visste ju för 100 miljoner år sedan hur det här var liksom. Och jag visste vad det skulle liksom. Men den vägen som jag kunde, så den tänkte jag inte ta liksom, det kan ni glömma det alltså. Jag gör på mitt sätt liksom, ja. Och det har ju inte alltid varit det smartaste sättet så. Inte alltid det mest energisparande sättet i alla fall, det är helt säkert. Så kan man uttrycka det faktiskt. Så kan man säga, ja. Mm. Ja, men jag har aldrig varit rädd för att nöta sådär så att det... Det är du duktig på. Sådär, det är fan lite småbra på det också. Är det något jag vill så? Oerhört envis faktiskt. Ja, men sådär. Så. Och nu känns det ju verkligen så här att vi, skulle allt det här bara som hänt, allting som har skett hela tiden, allt det här med, om vi tar allting som ni har sett på nära håll, nu ser ni på den här
Tim Pool, ni ser på Donald Trump, ni kan se på Mattias Våg, ni kan se vad han har skrivit på bloggen, ni kan koppla ihop de här människorna, ni kan se vad det här med konspiration och Kent Werne är, ni kan se att det finns på tv, ni kan se att det finns det här med Dramaten, ni kan se att det finns de här statliga utredningarna om rutten demokrati och grejer som görs då av FOI på beställning av Säpo, inte tvärtom alltså, utan det går baklänges allting för säkerhets skull alltså. Och vi kan se detta därför att vi befinner oss på 40 000 fot. Mm, sådär. Och sen kan man ju säga så att ju mer sådana här höjdpunkter, om vi ska kalla dem för det, blickpunkter man... Utsikt. Alltså, mm. så desto tydligare, det är ju mycket lättare liksom, om man kan skjuta in det från flera håll för att göra avståndsbedömningen så att säga. Man har bredd mellan utgångspunkterna så där. Då är det lättare att få en uppfattning i djup till exempel. Och det här med att titta på hörnen ovanifrån istället för att försöka titta runt dem så där. Mm. Det är mycket sånt här som är liksom viktigt nu, att minns det gamla, minns hur du var, minns tidigare saker var det liksom. Ja, för det är det man hänger upp och sätter en relation till det nya. Har man inte det här gamla så har du inget att sätta det nya relation till. Det är ju så. Och i det här läget kan man ju börja förstå en massa saker som hände under de senaste 10 åren till exempel. Och varför de hände. Mm. Mm. Helt klart. Men för att kunna förstå det så måste du förstå vad som har varit lite mer. Jag ser det väldigt tydligt de senaste 10 åren. Men jag började med detta, det var en jävla massa namn. Jag kunde inte hänga upp det på någonting. Nej. Utan jag var tvungen att läsa in sig på så. Mm. Tiden går, man får en inre karta att hänga upp saker på. Mm, mm. Ja, men så är det. Ja, med det, kära vänner, så tar vi och tackar för oss idag och önskar er en fantastiskt trevlig pig lördagskväll. Så återkommer i alla fall jag på fredag. Conny ska ut på exkursion. Jag ska ut på skogsäventyr. Ja, precis. Han ska titta på tallbarrmyror. Ja, jag ska kolla på rödlistade arter och ja. Det är bra. Det är så här. Vi hörs vidare, kära vänner, senast på fredag. Ja, måndag för min del. Hej, hej. Ciao.